No nu har jag väl blivit köld igen så jag måste hitta på något lite innearbete under tiden när man eldar. Och idag så hade jag en gammal stol som jag hade sparat som hade gått sönder för många, många år sedan. Och det här, och nu tänkte jag då idag att jag skulle ha haft bra med tid att försöka reparera den. Så det ska bli som idag på agendan. Det här med att snickra har ju nog alla tider varit ett stort nöje ända sedan barns ben. Och det är han. Men jag har nog aldrig varit någon riktigt någon fin snickare, men att jag har nu här en stol som jag har många gånger tänkt jag ska försöka reparera. Och det här är ju en sån där billig stol som jag hade en gång. Jag tror det var min första köksinredning vi köpt på 80-talet, början av 80-talet då. Sån där billig som var det här, ett bord och fyra stolar. Men det har nu blivit då som reservstolar då, att man har haft det. Men att nu har ju varit på det viset då att det här har förstås då gått itu. Och nu tänkte jag ska plocka, demontera ner hela den här stolen och försöka lima om den. Och det här, jag har ju som ingen erfarenhet av stolens grunduppbyggnad, men att jag förstår nu här i alla fall att det här locket så sitter nu fast med de här. Så här ska jag nu börja med att ta bort. Få bort det här. Jag försöker märka upp det lite så jag skulle få dem på rätt ställe, åtminstone en del utav dem. Får man dem på rätt ställe så får man ju kanske till pass bättre. Men då vet jag inte om man måste ta bort den där sidostagen också. Det kan vara. Vi ska prova. Nu är det för lite. Jag måste fara och hämta lite djupare mejsel. Jag minns nog faktiskt förr i tiden då, i början på 70-talet när min styvfar då byggde båtar, så kom ju nog någon sån där beställningar då emellanåt att någon ville ha ett skåp eller ett hönskåp eller någon sån där. För han tiden så var ju som, när man skulle ha några möbler så beställde man ju ut av en snickare. Men i dagens läge så är det ju helt annorlunda så. Men då var ju nog då att man kunde ju ha lite extra utfyllning då med sånt arbete, och då att man gjorde något lite smått med möbler. Men jag måste märka upp de här bitarna så jag
hittar på rätt plats då, så är vi nog säkert de passar bäst på sina egna ställen. Man får nog bara säga, oj, vad har någon gjort med min stol? Om det nu går att få ihop något mera. Men vi ska försöka prova, börja limma nu lite så. Det var ju det här som har orsakat det här, att det här benet bröts av, eller tapparna. Så jag måste försöka la en sån där liten sticka där nu som jag limmar fast då. Och en ny sån där plugg. Men nu har jag lagt en liten sticka där. Jag limmar den här sprickan som var där. Och så har jag lagt en liten sticka då som ska passa hit då. På något vis. Och så lägger jag en ny sån där plugg. Och så en stor båtving på. Jag måste tror jag får hämta en till. Man skulle ju behöva ha ett bord förstås till att arbeta med. Men det här är det går ju nog i nödfall på det här viset. Nå, nu ska jag låta det här torka så får jag det här. Filma brevet. Nå, jag får torka här, det är nu där så. Det behöver ju inte bli något vackert det här heller, men att det skulle få bli starkt. Okej, nu måste jag vänta då. Nu har jag kommit så det är långt så jag kommer lite underfund med det här förfaringssättet och att man det här han har som bakstycke och framstycke, att man har det. Har det här den ihop. Jag måste nog sätta bort kameran. Jo, jag grundar ju sig säkert nog på här viset att man kan ju som endast lim de som kommer emot. Man kan inte börja lim de här tvär Nåja, nu ska jag sätta på några skruvtvingor. Nu jag drog fast det med sådana små lastremmar där så har jag. Nu har jag limma. Så det är långt nog. Jag funderar i början att hur man ska ta. Men det är klart att om man tar upp det här alltihopa så är det ju nog här att då ska sidorna först.
Och nu då i det här fallet då så ska sidorna, nedre sidan och övre sidan, så ska på samtidigt. Men det var ju nog, tror nog att det blir bra. Det så det nu börjar nu nå så när i vinkel. Jag fick ju inte dit om det övre vinkel. Eller de är väl inte någon vinkel de där, utan de är väl bara håller han det lock. Jag får tork det här nu så ska jag skruva fast det sedan. Nu fick jag ihop det här. Den här ramen. Så nu ska det här locket komma på. Vi ska se om jag får det till dra någonting. De är lite dåliga de här skruvarna. Skulle behöva haft ny, men att jag har inte någon riktig längd. Jag skruvar tillbaka lite. Så jag börjar ligga inåt. Det är så konstigt när de har använt som det skruvar som har som inte har som de har gängor hela vägen så de börjar ju bära med samma om de kommer i fel gängor. Jag måste svänga upp och ner det här nu. Nu fick jag stolen färdig och den blev riktigt stadig och bra. Så jag är helt nöjd. Det här. Jag kom också underfund med hur man ska göra, för jag har inte som riktigt behärskat här nu egentligen hur man ska. Stickon där som jag skulle kunna dra någonting på, men att nu är det ju huvudsaken att det här, att den här är hel, det som är det viktigaste. Men att jag har ju också tänkt lite, jag skulle som börja reparera möbler också, gamla möbler, lite liksom gamla båtar, att finns det. Det finns som känslovärde i sådana gamla grejer. Och så därför reparerar man. För det finns ju inte någonting som kanske är lönsamt i. Men att man får ju fundera då vad som är lönsamt här i världen. Så, men att just som känslovärde som i möbler och gamla båtar och så är ju nog en orsak till varför man reparerar, och det får då kosta lite, för att när en sån där stol då är hel, så är han ju hel, så är han ju användbar. Och om det finns några sån där små skavankar på en då, så är ju spelar ju ingen roll. Och det här är faktiskt då min första stol som vi köpte möblemang. Så därför hade den nog också varit lite speciell. Men han blev så stadig den här nu. Så är ju på en matta det här nu. Men att den här, de här andra som, så är jag nog också lite tingliga nu. Men att jag får nu se. Men så där på det här bra. Tack för att ni tittade.